Översiktsplanen är digital i form av en story map som jag ska visa hur man hittar i. Inledningen beskriver hur en översiktsplan fungerar. Utvecklingsinriktningen beskriver den föreslagna utvecklingen i stora drag och vilka utvecklingsstrategier som ligger till grund för resten av översiktsplanen. Därefter kan man läsa om mark- och vattenanvändningen i tätorter, kustsamhällen och på landsbygden. Generella ställningstaganden syns i texten till vänster. Men man kan också klicka på ett område på kartan för att se om det finns några specifika ställningstaganden som rör just det området. Det finns tematiska ställningstaganden som rör exempelvis näringsliv eller teknisk försörjning. I synpunkter och dialog hittar du en sammanställning av den tidiga dialogen. Även resultatet från samrådet kommer senare att redovisas här. Till sist vill jag visa en flik som vi kallar för Utforska kartan. Där kan du själv tända och släcka lager för att se förutsättningarna för just din fastighet. Exempelvis om den omfattas av ett riksintresse eller om den ligger inom ett aktsamhetsområde för klimatrisker. Nu hoppas jag att du själv kan navigera i den digitala översiktsplanen och lära dig mer om förslaget.